Idag är det spännande. Det är den absolut första dagen på första livsstilslotsutbildningen. Det är det absolut första gänget som går sin utbildning för att bli klara livsstilslotsar. Jag tänkte, yes, äntligen är det något som jag har saknat när jag var liten. Och vi kommer kunna göra så mycket nytta och bidra med så otroligt mycket. Jag är med i det här projektet för att jag vill bidra med min kunskap. Jag vill att de här barnen ska få så lätt som möjligt i vardagen. Men också så tror jag att det, eller jag hoppas, att fler barn med funktionsnedsättningar börjar idrotta. Jag tror absolut det är viktigt. Det är någonting som behövs. Det är en samhällsnytta. Absolut, så jag tror verkligen på det här. Det här handlar om kunskapsöverföring mellan vuxna med funktionsnedsättning som har en gedigen utbildning som kan lära ut och pusha och coacha barn och ungdomar med funktionsnedsättning till större självständighet. Det är någonting som alla jag har pratat med säger, åh, det skulle ha funnits när jag var liten. Det hade jag behövt. Det är klart att de flesta klarar sig på lång sikt i alla fall. Men man kanske gör jättestora misstag. Det är någonting som kanske tar 4, 5, 6 och så vidare år att klura ut. Det finns ju redan vuxna som har gjort det här. Som vet hur man kan göra det smartare och bättre. Det är fortfarande en process som tar tid. Men man kanske kan förkorta processen eller förenkla den. Man kör i diket i alla fall. Men det kanske inte blir lika stor vurpa och det kanske går fortare att ta sig ur.